Vi har ingenting att fråga Erik, men han jobbar på ändå, det är bra. Hej och välkommen till Musikteatern. Sebastian. Hej. Vad tycker du om arbetet i musikgruppen? Jag tycker arbetet i musikgruppen går ganska bra faktiskt. Vem jobbar med idag? Plocka saker. Så det är idag, jag vet inte vad som händer sen. Vi står nu i scenografis arbetsrum. Och som ni ser, de är i fullt arbete här. Nej. Vi ska nu kolla vad scenografi håller på att jobba med. Följ med. Scenografi arbetar hårt. Matilda. Ja. Vad tycker du om scenografiarbetet just nu? Det är gott. Det är gott. Bra svar. Ja, tack. Hej då, Salih. Hej. Vad ska du göra nu? Jag tänkte äta upp. Och sen så hade jag tänkt börja kolla lite efter såna här frisörstolar. Nej, det ska du inte, för vi ska repa om typ 10 minuter. Och repa. David Petersson. No comment. Du jobbar med bloggen. Jag ser att du sitter och skriver i koden av bloggen. Vad håller du på med just nu? Kodar. Mycket intressant. Vad är ditt val av dryck för den här arbetsdagen? Apelsinsaft. Bra val. Vi går vidare. Sluta skratta. Sluta skratta. Håll den! Emma Krus. Det är jag nu. Du sitter och skriver ett blogginlägg. Vad handlar det här blogginlägget om? Det är ett allmänt blogginlägg om att, vad som händer just nu i de olika grupperna. Intressant. Nu drar vi. Improvisation, källan till all kunskap. Hej, hej, scenografi. Hej. Hej, vi är tillbaka och nu ska vi kolla vad musikgruppen håller på med. Följ med. Ja, de jobbar hårt. Då går vi vidare. Här har vi musik som kommer med i teatern. Vilket är intressant. Vi kan gå och kolla vad de håller på med. Det var tydligen inte musik som var live. Hej Gustav. Hej. Vi intervjuar Gustav. Gustav, vill du bli intervjuad? Intervjuad? Då går vi in och intervjuar Gustav. Hej. Hej, hur går arbetet? Ja, det går fint. Det är bra att höra. Vilken låt håller du på att repa in nu? Ja, det är 99 luftballonger då. Av vilken grupp? Ja. Är det någon som vet vilken grupp? Nenna. Det var allt vi behövde veta. Lycka till.